Energimyndigheten genomför årligen olika produkttest för att hitta för- och nackdelar och i slutändan hjälpa dig som konsument att välja rätt produkt för dina behov. Det vi ska titta närmare på idag är hur vi testar ett urval av de solcellssystem som finns på marknaden. Det handlar inte om att göra ett bäst i test. Däremot så gör vi mätningar och följer upp 9 stycken olika solelsystem. Typiska system som skulle kunna passa för svenska villamarknaden. Vi har försökt att hitta en balans mellan utanpåliggande vanliga moduler som man monterar på utsidan och sitt tak. Men även de teknikerna där man integrerar en solcellspanel så att det blir en del av byggnaden. Syftet med testet är att ge Sveriges villägare ett bra informationsunderlag. Villägare som är intresserade av solceller och står i begrepp att handla upp en anläggning. Vi vill hitta för- och nackdelar med de olika systemen så konsumenter kan jämföra och välja ett system efter sina behov. Det som mäts är i första hand elproduktionen, men även solinstrålning, omgivningstemperatur och temperaturen på solcellerna. Dessutom granskas utförandet av systemen och de komponenter som ingår för att säkerställa att de uppfyller alla krav och regler som finns för elinstallationer. Vi gör ju mätningarna för att förstå egenskaperna och hur de skiljer sig åt mellan de olika systemen. Och sånt som kan vara av värde för en villaägare när man väljer system. Ett av systemen som testas skiljer sig från de övriga genom att det är utrustat med ett batteri. Det gör att man kan köra systemet fristående från nätet om det skulle uppstå ett strömavbrott, vilket normalt sett inte är möjligt. Något annat som påverkar elproduktionen är vilken teknik systemet grundar sig i. Utöver elproduktionen finns det andra viktiga faktorer att ta hänsyn till. Det är en fråga om deras funktioner i form av vikt och flexibilitet, men även estetik som en viktig del. Underlag helt enkelt som ska kunna komma villaägarna till godo när de i sin tur ska välja en solelleverantör. För att vägleda och hjälpa dig som konsument när det gäller val av solcellsanläggning finns omkring 200 opartiska energi- och klimatrådgivare runt om i landet som du kan vända dig till helt utan kostnad. Den här typen av tester är ju väldigt detaljerade och tekniska. Och din rådgivare kan ju hjälpa dig som konsument när du vill förstå vad testresultatet innebär. De kan guida dig och hjälpa dig genom hela installationsprocessen. Alltifrån starten där man diskuterar mycket olika typer av systems fördelar och nackdelar, vad som är lämpligt för just ditt tak, till i slutändan en jämförelse av olika offerter och granskning av dem. Resultatet av testerna kommer även att utgöra ett underlag inför kommande EU-lagstiftningar som rör resurseffektivitet, funktion och kvalitet hos solceller, växelriktare och solcellsystem. Vår förhoppning är att tillverkare ska inspireras av det här testet i sin egen produktutveckling.